Låg tyngdpunkt och bredbent skridskoåkning ger bra balans. Håll pucken, motståndare och medspelare under uppsikt. Placera din kropp mellan motståndaren och målet. Avståndskontroll, en klubblängds avstånd. Klubban i en hand och bladet i isen, riktat mot pucken. Aktiv skridskoåkning och kontrollera avståndet till motståndaren. Show them how to do this sticker cross.